Men ja, jag finns alltså på Stockholms Resilience Center, men jag finns även på Kungliga Vetenskapsakademin, där jag leder ett forskningsprogram om Global Economic Dynamics and the Biosphere. Det låter väldigt stort, men jag håller på med hållbarhetsforskning och det har jag gjort i 15 år. Så att jag fick uppdrag av Klara att prata om innovationer som löser och även skapar problem. Och eftersom jag då håller på och forskar om hållbarhet så kommer ni se att mina exempel berör framförallt hållbarhetsaspekter. Eftersom det har varit mitt fokus. Det är det jag kan någonting om. Så att jag tänkte ta med er på en resa och se om jag lyckas knyta ihop den här säcken någorlunda, så får vi se, det får väl ni bedöma sen då. Men mer är det här tänkt som inte en föreläsning om fakta, även om det såklart är fakta med, utan mer lite reflektioner kring det här. Okej, men jag tänkte, jag fick bara kort veta vad ni skulle prata om av Klara, och jag vet att förbränningsmotorn var en av dem, så jag kunde inte det går liksom inte att undvika det när man ska prata om innovationer som löser och skapar problem. Så vi börjar där. Och då tänkte jag så här, ångmaskin ska det här vara då, men vi börjar med förbränningsmotorn som den först tog sin skepnad med extern förbränning. Därför att det känns som att det var ändå, även om inte det var den enda bidragande orsaken, så var det en del i det som blev den industriella revolutionen så småningom. Och återigen, även om inte det var den enda grejen som pushade på att vi idag ser ut så här, så är det ändå industriella revolutionen någonting som man ofta tar avstamp i när man tittar på hur den globala hållbarhetsutvecklingen har kommit att se ut. Och det här kanske några, jag ser några nickar, några kanske har sett den här förut. Man brukar kalla för den här för den stora accelerationen. Och det är för att man ser nästan oavsett vilka variabler man tittar på, så ser man de här enorma hockeystickgraferna. Att saker och ting ökar exponentiellt. Och jag ber om ursäkt, jag har en blandning av svenska och engelska slide. Den här gick inte att översätta. Men man tittar där och ser, såklart, vi har haft en ökad population, så det är inte så himla konstigt att vi ser det här. Men det är väldigt många saker som går upp i takt med att vi hade en industriell revolution, så började vi bli mycket mer effektiva och använda resurser på ett helt annat sätt. Och det är egentligen det vi ser effekter av här på väldigt aggregerad nivå. Det här är ju globala data. Så kom ju då den interna förbränningsmotorn och då såklart bilen. Och jag tycker att den här bilden är talande, och ni har säkert sett den. Därför att det här är alltså, den visar så markant hur snabbt, vilken transformation det var när bilen kom och hur snabbt det gick. Det här är alltså New York 1900-talet, precis, och man ser en bil där i ringad i rött, det går inte att se så bra. Men bara 13 år senare, samma aveny, femte avenyn, ser man, det ska finnas en häst i den där bilden tydligen, men det går knappt att se heller, det är bara bilar överallt. Och återigen, jag tycker liksom det, jag vill ta upp det för att bilen transformerade vårt samhälle och hur vi transporterar oss, hur vi därför har byggt och utvecklat våra städer och bara hur vi lever våra liv. Och jag kommer komma tillbaka till det lite grann, hur det också inverkar. Men om vi liksom stannar vid bilen en liten stund till, så tycker jag att egentligen är det kanske inte bilen i sig som är problematiken, utan det har ju varit bränslet framför allt som har orsakat mest problem kanske. Och om vi bara jättesnabbt går tillbaka till den här bilden, så är ju koldioxid någonting som alla vet, och det går inte att komma bort ifrån att även om det inte är bara bilarna som bidrar till det självklart, så är det ändå förbränningsmotorn i alla dess former som i stort sett har bidragit till koldioxidproblematiken. Men jag vet inte, nu ser jag att det finns flera här som är säkert yngre i publiken än vad jag är, men när jag var liten i alla fall så var det faktiskt fortfarande bly i en del av bensinen. Och det kanske vi egentligen har glömt vid det här laget, tack och lov, i alla fall i Sverige. Men just bly i bensinen uppfanns av den här mannen, Thomas Midgley Jr., som var amerikansk mekanisk ingenjör och jobbade väldigt nära General Motors. Och just den här, det var han som kom på att han höll på att experimentera med vad man skulle ha i bensinen för att den skulle gå bättre, för att motorerna skulle kunna ha bättre prestanda, jobba under högre tryck. Och han testade sig igenom en hel uppsjö av olika grejer, bland annat etanol, men tyckte att det var bly vi skulle använda. Så för ungefär 100 år sedan så började GM föreslå att man skulle göra det här. Och
när de då föreslog att man skulle tillsätta bly i bensinen så började forskarna faktiskt att slå larm om hälsoriskerna och bad om att man skulle tillsätta en utredning. Och det gjordes faktiskt, men problemet var den här rapporten eller utredningen, den var finansierad av GM också. Och kanske inte, och den hade till och med en klausul om att GM måste godkänna resultaten. Så det är kanske inte så himla konstigt att den här rapporten landade i att det finns inga nämnvärda negativa hälso- eller miljöaspekter med bly i bensinen. Men det här möttes med av skepsism. Och å ena sidan, eller det blev tydligt att det fanns två läger kan man säga i den här debatten. Å ena sidan hade vi industrin som jag här bara, jag hittar ingen bild på han Frank Howard, men DRR säger, han var Director of Bureau of Mines, det var de som publicerade den här rapporten, stod bakom den. Men man, det hördes den här typen av kommentarer, att continued development of motor fuels is essential in our civilization. Det var industrin och det var han som var vicepresident av Ethyl Corporation som promotade det här. Den var del av GM. Men så var det från andra sidan så hörde man då civilsamhället och forskarsamhället och hälsosamhället och bland annat lättad Dr. Alice Hamilton som var en auktoritet på bly och som menade att det här är jättehälsofarligt. Det finns enorma risker med det här. Vi visste redan ganska mycket om blyförgiftning sedan tidigare. Och jag tycker att det som är intressant med det här är den här spänningen mellan de som ser blint och har en blind tro på det positiva med innovationer kontra de som försöker visa på riskerna. Och det här återfinns ju säkert i de flesta innovationer som vi tittar på idag och som kanske kommer finnas med i era utställningar, vad vet jag. Så varför blev det till slut bly i bensinen då och inte någon annan tillsats? Och det har jag faktiskt letat efter och jag har tittat i de här böckerna, men det finns ingen jättetydligt svar på det. Men jag lyssnade även på en podcast av någon som heter Tim Harford. Jag vet inte om ni känner till honom, på BBC. Han har en podcast som heter 50 Things That Made the Modern Economy. Det är jätteintressant. Och han menar att vissa cyniska analytiker, de tänker att egentligen så de visste att etanol funkade, men det gick inte att tjäna pengar på etanol, för vilken bonde som helst skulle kunna producera etanol på sin farm och blanda i det, och då kunde man inte ta patent på det och då kunde man därmed inte tjäna pengar. Jag vet inte om det faktiskt stämmer, men det är kanske en rimlig analys. Klart var i alla fall att även de studierna som gjordes på bly i bensinen, effekterna av det, de 40 åren efter det, alla gjordes i regi av Ethyl Corp och General Motors. Och det tog faktiskt nästan 50 år att fasa ut det här i USA. Inte helt otänkbart att, så att säga, corporate interest hade en del att göra med hur, att liksom, vilka saker som kom fram. Och det var egentligen det jag ville komma till, att innovationer och hur de tas upp och även vilka som faktiskt premieras och vilka som väljs framför andra är ju inte fritt från politik och makt. Det är inte en ren teknisk fråga. Det har mycket att göra med vilket samhälle de här innovationerna uppkommer. Ja. Om vi går tillbaka till de problem då som skapades med just blybensinen, så finns det, tycker jag, väldigt intressant forskning som visar att när blybensinen fasades ut så sjönk även antalet våldsbrott mätbart efter en viss tid. Och de som har gjort de här studierna, de kan alltså visa att över 50% av minskningen förklaras av just utfasningen av blybensin, och anledningen anses vara att det var barn som andades in blyförorenad luft påverkades mentalt. Man vet att blyförgiftning får, man blir liksom lite delirisk, man får mental, det blir effekt på den mentala hälsan och även aggressivitet i många fall. Så man kunde alltså visa ganska tydligt att det var en lägre benägenhet till brott ungefär några decennier efter man utfasade. Och det kunde man göra därför att man hade ett kontrollexperiment i USA. Olika stater fasade ut det här vid olika tidpunkter. Så man hade jättebra underlag och kunde se exakt när det utfasades och när våldsbrotten började gå ner. Mer som en intressant lite så här fakta. Men vi går tillbaka till den här blybensinens fader, Thomas Midgley, för han är intressant tycker jag. Han är en man som inte bara är en hopplös problematisk uppfinning på sitt samvete, utan faktiskt två. Och då tänkte jag så här, är det någon som vet vad och vad det här är?
Precis. Bra. Ja, det är inte så jätte... Jag vet inte om du vet det på grund av det här eller om du vet det på grund av honom. Men ni stämmer helt rätt. Alltså det som vi kallar för dichlorofluoromethan eller klorofluorkarboner, CFC, eller mer kända som freon. Och det fick de namnet av DuPont som var det företag som så att säga lanserade dem. Och de är jättebra på sätt och vis därför att de är en icke-brandfarlig oreaktiv gas som gör ett väldigt bra kylmedel. Och alla vet väl vad vi använder freoner till eller gjorde. Det var ju till att ha det i våra kylar och så småningom i våra frysar. Och alltså det här skapades kan man säga sig skapa för att han gjorde egentligen bara någon annan hade startat det, men han så här raffinerade det och gjorde det möjligt att syntetisera eller skapa de här i labb Midgley. Och också tillsammans med GM som då hade en vad ska vi säga en avdelning under sig som jobbade med frigidaires, alltså det som blev the fridge sen, kylskåpet. Och det som är intressant är att det gjorde att utvecklingen av kylskåp med hjälp av de här freonerna, det var ju det som gjorde att kylskåpet fick en enorm snabb spridning in i nästan de flesta hushåll. Och på 30-talet och sen på 40-talet kom även frysen som hörde till. Och det gjorde att frysta livsmedel som hade varit en total lyxvara kunde nu helt plötsligt bli ganska vanliga och blev en del i hur vi handlar och hur vi äter. Och det är det jag tänkte komma in på nu lite grann. För jag tycker att tillsammans med bilen så nu också hade blivit en del av, vad ska vi säga, åtminstone medelklasshemmen. Nu pratar jag lite grann om USA, det kanske är lite annorlunda ut i Sverige, men generellt sett tänker jag i västvärlden. Men tillsammans med bilen så skapade alltså kylen och frysen den perfekta förutsättningen för framväxten av stormarknaden och den här typen av supermarket så som vi handlar idag. Och på 50-60-talet ungefär så blev den övergång från det att man i princip hade haft affärer och marknader för att saluföra det som vänderna producerade. Det här har vi idag, det här får ni köpa. Till att bli detaljhandelsstyrda livsmedelsproduktionssystem där det var de stora affärerna som sa vi vill ha det här, gå ut och producera det här, lite förenklat. Men det, och det är så vi fortsätter, vi har fortsatt på den typen av produktionssystem idag där det är efterfrågan via de här stora detaljhandeln som i princip styr hur saker och ting produceras. Jag kommer återkomma till det lite grann. Och redan här på 50-60-talet så skedde det då en jättestor konsolidering inom dagligvaruhandeln. Just det, att man satsade hårt på nya butiker som låg utanför stan. Stängde ner mycket av det som låg inne i stan. Och det här blev möjligt delvis därför att man nu hade bilen som en ny innovation som alla i princip kunde ta del av. Även bussar, fanns ju även kollektivtrafik. Och som sagt, ökat innehav av kylskåp gjorde att man då fick en övergång från dagliga inköp på marknaden eller i sin närbutik till små butiker eller till så att säga vecko- eller månadshandling i såna här typer av butiker utanför stan. Och det här fick även effekter på hur man sen började bygga sina städer, sina samhällen. Så att vi uppehåller oss här vid den globala stormarknaden ett litet tag för att det kommer sen tekniska effektiviseringar. En sån här innovation var the barcode. Jag kommer faktiskt ihåg när barcoden kom in. Är det någon annan här som kommer ihåg det? Det var så här, bara en person. Usch, jag känner mig jättegammal. Men i alla fall. Just det, och sen på 80-talet. Så fortsatte den här expansionen och vi fick såna här supermarkets överallt och framförallt i Europa började det här spridas jättemycket. Jag tänkte bara om vi pratar om vad är effekterna av innovationer. Så i Storbritannien, bara som ett exempel, så på ungefär 20 år så stängdes över 100 000 återförsäljare, då pratar jag om mindre butiker. Och under samma period så växte det här antalet stormarknader utanför stan från 21 till över 700. Så det är bara en liksom bild av hur samhället också förändrades som en effekt av flera av de här innovationernas samverkan och interaktion. Ska vi se, ja.
den här barcoden, då, streckkoden, den var ju ett enormt genombrott som gjorde det möjligt att kunna öka samordning och samarbete mellan just återförsäljare och leverantörer. Helt plötsligt kunde handlare hantera mycket större lager, för man hade total koll på vad man hade. Det här kom ju i samband med datorer också. Och så småningom kom man också till det som kallas för just-in-time production, som vi lever efter ganska mycket nu, där man helt enkelt inte behöver ha några stora lager. Därför att med barcoden så vet man, signalerade att nu är det nästan slut med cornflakes på hylla A3. Och så skickar det en signal till de som ska leverera, så vet man att det är det som ska leverera. Så man har inga stora lager alls här i Sverige, till exempel på ICA och liknande. Och just streckkoden är intressant därför att den är en sån här typ av, kallas för efficient consumer response. Och den tillåter snabbköp, eller stormarknader kan vi säga, att förstå konsumenternas preferenser. Det är också så det används, för att förstå vårt köpbeteende. Men även för att minska upphandlingskostnaderna och diktera lite grann, kan vi säga, faktiskt leveransvillkoren. Och det var det jag menar med att vi har fått gått från ett produktionsbaserat till ett detaljhandelsstyrt system. I takt med den här snabbade konsolideringen, multinationaliseringen som vi ser av många av våra matkedjor och en intensiv konkurrens inom dagligvaruhandeln, så har vi även, det har blivit ett väldigt centraliserat upphandlingssystem, vilket får effekter på hur saker och ting produceras. Och det har lett till bland annat att vi ser såna här enorm köttproduktion som blir enormt effektiviserad, med nötindustrin, kycklingindustrin, grisindustrin, men även i annan typ av matproduktion. Poängen som jag ville göra här är väl egentligen att flera tekniska innovationer, som jag sa tidigare, har liksom samspelat med innovationer i marknadsföring, innovationer i organisationsformer och ganska drastiskt ändrat, i det här fallet, både hur och vad vi äter. Så det har fått den typen av konsekvenser. Men nu kan vi såklart inte, och det är inte det jag försöker göra här, att skylla allt ont på stormarknaderna, inte alls. Men bara som ett intressant exempel, så finns det ju en hel del forskning som tyder på att den här typen av kampanjer leder till exempel överkonsumtion, så överköp av mat, så mycket som slängs. 30% är ungefär av den mat som vi konsumerar eller köper i Sverige slänger vi bara. Och det är liksom, där finns det en länk. Det finns ganska begränsat med information om det här, men det finns några studier som visar på att vad det är för typ av produkter också som man promoverar i den här typen. Och ofta så består de av fetthaltiga och söta livsmedel. Så jag ska bara dra länken en vik till, och det är liksom, vad får det här effekter på oss som människor? Vad har alla de här grejerna fått? Och det är till exempel från 80 till 2015 så har vi sett en nästan fördubbling av övervikten, och likaså en fördubbling av fettman. Så att, ja, och såklart så påverkar det även det som vi nu, i alla fall inom mitt forskargebit, brukar kalla för planetära gränser. Matproduktionen påverkar flera av de här. Jag vet inte om ni har hört talas om de, forskarna har pratat om 9. Det finns fler, så att säga, planetära gränser som vi är på god väg att överskrida. Jag tänker inte gå in på de här detaljerna om vad vi är, men poängen är här att vi är väldigt nära eller redan gått över några av gränserna. Såklart så tror jag att de allra flesta är fullt medvetna om att vi håller på att totalt spränga klimatgränsen. Så, och då har det i samband med det diskuterats mer eller mindre storslagna och ganska uppseendeväckande tekniska lösningar och innovationer för att hantera det. Så kallad geoengineering. Det här var bara en bild som jag tog, det finns många, men den var ganska visuellt fin. Men jag ska skicka upp speglar på något vis som ska reflektera eller deflektera värme och på så sätt hjälpa oss att kyla. Ja, det här är inte mitt område riktigt. Vad jag vet är att det finns väldigt, en hel del idéer, ingenting som har testats storskaligt än. Det är ingenting som vi vet om någonting tar att fungera. Men vi står, är jag ganska säker på randen till en tid när en del av de här innovationerna kommer att tas i anspråk, kommer att behöva testas. Och då är ju såklart frågan, hur kommer det här
slå ut vad är det för positivt med det här såklart. Om vi lyckas att vi kyler ner jorden lite. Om vi inte lyckas, vad blir effekterna av de här sakerna? Det är lite av en existentiell fråga för oss som människor. Och då vill jag bara avsluta med en grej som jag tycker också är lite intressant när vi pratar om innovationer. Och det är någonting som ekonomerna kallar det här för the rebound effect. Eller take back effect. Lite taffligt begrepp. Men det är egentligen en beteckning för ett fenomen att när innovationen leder till ökad effektivitet i produktionen till exempel av någon viss vara eller effektivitet i hur vi använder resurser så tenderar vi människor att svara med att helt enkelt använda ännu mer och därmed cancellera den effektiviseringen som de har fått till via innovationerna och ibland även skapa ännu mer negativa effekter. Och två exempel, ett som jag råkade läsa om var bara, det där ska föreställa lågkaloriöl, för man såg i studier i USA att när man kom på lågkaloriöl och bara, yes, då kan man dricka massa öl utan att bli tjock. Och så drack man ännu mycket mer öl istället. Ökade konsumtionen. Jag tror att det är samma med läsk, osötad läsk. Och flyg som är så uppenbart därför att här har vi sett en enorm innovation i bränsleförbrukning och effektivisering, vilket i grunden är positivt. Saken är den att det har ju gjort att via vår marknadsekonomi så har ju flygbiljetterna blivit mycket billigare. Så istället så har vi markant ökat vårt flygande, vilket har lett till en nettoeffekt, alltså en nettoökning i utsläppen trots en enorm effektivisering av bränsleförbrukning. Så huruvida innovationer löser problem eller skapar problem, det jag vill egentligen avsluta med att säga det. För mig så är det inte en ren teknisk fråga alls, utan det är snarare en fråga om hur vi människor interagerar med de här innovationerna genom politik eller maktdynamik, men även genom kanske marknader eller helt enkelt våran läggning som i det här sista, hur vi tenderar att vilja konsumera mer till exempel liksom i mänsklig natur. Så att jag tänkte avsluta där och hoppas ni har fått lite kanske saker att reflektera över mer än rena fakta. Ja, tack.